All right. Shape match. 5. Wow. Okay, så basically, jeg skal ikke hette AT med at du er sånn kula. Jag börjar hold on. Har du just det? Du klipper mig, right? Ska inte göra den kul då? Så ses. Per allt inte nu. Ja. Ja. Okej, vi så just så här rotera. Oh, wait. Shit, det är negrigar inte det. Oh my god. Ska jag bocka med eller? Jag har lite av upp. Så alla skulle vara det. Yeah! It's a bug! Okej. Vi skulle vattna där på framåt. Ja, den... Vattna då? Vad fuck gör vi där? Ja. Ska jag skopa han upp? Du träffar från den svärd, du tog han ut! Hoppa. Kan jag hoppa det? Get over, man! Oh shit! Ja, Jack. Att det var slätt där du skulle göra det. Tova då bara. Wow. Nu skulle... kan det inte göra lite? Okej. Okej. Nej. This is check nice. Här. Och... Jag vet inte hur tjockt det är, men... Här, pröva nu. Oj, ja, där tänkte jag. Och sträda runt. Så, där himmel. Oh my god. Gary, hvis du gjør med flätan revene ikke mer. Så hvis du gjør så ser. Så skal man vi? Ja, det ska vara lägga så en. Oh my god, the genius, Esbern! Du klarar det? Okej. Jag hade er uppe. Nu ska du över. Nu ska jag vänta. Så sars där uppe smöjligare. Kvar då? Är smöjl pure the gooey stuff. Ja. Nej, det ska fickla upp här. Så nu ska jag kalla blåa fyra. Släpp väck. Du måste ge mig ett lön östen så. Du ska hålla oss ner, Esbern. Ja. Ja. Oh my god, det är... Yeah, I Det är genius, Esbern! Jag tror inte vi får klippa till fucking wrenches out of nowhere. Fucking this bad, they're awesome. Jag älskar det spel! So cool. Snip. Stop. Long just a joke, as well. What? Okay, så... Så vi skulle linea fucking stöcken upp? Oh! Shit, det där är direkt. Okej. Oh ja. Oh my god, det är The spännande. movements i spelet är så coola. Det är med expression, så det var nice. Ja, expressions, allt det var... Adorable. Just, så adorable! Yeah! Yeah! Okej, det är första. Så, Andua till? Boja. Hvis du klipper bara med vanligt, eller... Fyra kassa? Nej, Jag kan lugga som är. ja, kinda. Jag brådde ju här. Kanske så... Yeah! Yeah! Well, good thinking, Levi. Ja, alltså. Det är science. Spot on! Det är science. Woo! Så... Vi skulle göra så att det ska pricka när vi klarar det över om. Det ska bli. Utan blå vatten. Okej, jag ska börja. Checka det ut. Kan vi se klippet det så ser. Och så först pjambär. Ja, men... Oh no, men jag som var i filcha. Man filcha där. Ja. Är det inte vi skulle? Så är snär. Så filchas vi lite, tusen kan bara filcha. Två. Jag stannar här och så är det två. Det är som. Det. Så hvis du bockar det. Så där. Nej, det kommer inte in i sen. Nej, jag hade inte skulle göra det sen. Vi ska bara få en av dem. Ja, okej. Okej, vi nu spelar bättre. Högt. Och så
Så där. Det måste. Nå, Du snackar Ryan, ja? Ja. Så känns som en... Nej! Tajmar den så väl. Nej. Nej! Nej! Så isar jag honom! Hej du! You don't know. Come on! Ein droppe! Nej, jag snurrar nere. Ska helt snurra. Nej! Hade vi rikt? Jesus. Det är rikt. Nej, check it! Ram it! Nej! Du ska följa vid Mars nästa. Okej. Alltså inte. Ja, jag sitter. Nej, it's gonna ram! No! Men ja, det är rätta hundskott, I guess. Kan vi så blockera det här? Fick upp. Vänta in vi. Blockera det först. Okej, vi blockerar först det där. Okej. Och så släpper jag fui. Ja, you're the smart one here, ja? All right. Okej, hade en. I know, right? Men hur så gör vi det där? Vi spittlade i kärre. Jimmy runt like här. Okej, det är fint. Okej. Så hvis jeg samler Sonic. Oh my god. Nej! It's not enough! Esbern. Ja? Kan hvis jeg gjør? Hvis vi sier så ser, og så klipper det med akkurat sånn omvendt. Yeah! Do it, man! Do it! Okay. Det sa jeg ikke det. Okay, Esbern. Det er her Så bare prøver rykker, vi. altså. Holy shit, hvis jeg trykker. No! Oh my god, Esbern! Altså! Jeg trappe. Kanskje litt nå? Oh my lord. Esbern, er en genius! Freaking genius, Levi. No! You bastard! Don't appreciate us! Okej, rumpan jocken är som du förstår. Freaking heter revla, alltså. Oh my lord. Det är så fucking gott väl, Esbern. Genius. Nej! Ja. Jag Jag filer. Hey man. Come on. Don't be shy. Come on. Yeah! Freaking Levi, you're a genius. Yeah! Aliens. UFO no. UFO. Because science is That all is about science. aliens. Okej. Vi ska stäcka UFO kom upp här. Vi är fucking UFO Space busters. Invaders! Vi ska inte slå allt där. Nej, not där. Vi ska stäcka UFO ser du. Och vi ska fänga det, Esbern. Okej, vi fänger där. This. This engra. I got them, Esbern! Gaza! Gaza, upp med det! Jag kommer om det, så låt dig fri. Ja! Det räcker. Go be free! Be free! Det var du Yeah. helt och nere. Jag fucking wrestlar down here. Aliens. Ja, vi ska ta skrejen upp. Nej, kommer om till en ho. No, make me a ho. Och en ny heliga. En ho. Okej. En ho. Lika där. Ja, bra. Kasta tån. Det så ser. Wow! Kan ni Så, Kan först ni du halta just dig? Kan ni hålla det bra? Ja. Yeah, skubba upp. Ja. Skubba långt upp. The hoe isn't The hoe is what? at work. Hang on, hold it. Alde. Det spelar. I'm going crazy. It's so cool. Okej, Look at it, upp. Yeah. Upp, ja, och tackar jag. Magda, picka lite. Ska... No, Esbern, please. Halt dig, shit. Sorry man. We'll see you då. Nej! You're fucking up, Esbern.
Okej, lite. Tänk om det. You're such a useless hoe. Ja. Okay, well, oh, no. Yes. Yeah. Halt. Yeah. Yeah! Cactus! Useless hoe. Did you just call me a useless hoe? No, you're lucky. This plant is a... Okay. Okej. Visst. Ser ut vi ska stäcka. Okej, så det ser så ut. Benen är för högt uppe, ja. Så det som jag också säger om. Shit. Jag långt från det som gör. Du. Ger du med om till en mini fyrakant? Nej, fint. Så, får jag in lite här. Oh my god, Esbern. Så du vill ta med ansättaren innan nöj? Ja. This is genius! Men hur sitter jag halta det då i? Kan du knappen till? Så. Okej, vad är? Jag prövar att vinna det för en nöja. Ja. Till jag visste Rickard så just bara akkurat samma med mig. Ja, det räcker faktiskt. Ja. Ska jag akkurat samma med mig, ha? Till att... Men det för är vart det. Okej, grej. Vi står center hash och i sant så ser. Blockera center bara. Ja, inte lika med det, ja. Vi är genius! Yeah! Och så, ja, ska tillvända handlare. Fucking frisör. All right. Okej, så får vi. Oh my god. Vi är geniuses! Så kan det nästa. How in the fuck do we gonna do this? Bara crazy thought. Kan du lända micklinnes i pipan här också? Det sker. Som ett sånt hacke. Ja. Alltså, Kan du hoppa av här? shit son. Holy, vi kunde göra det. Spurningen är hur ska kunna halta stängs någon lätt nog. Men ja, alltså vi går och välja. Okej, så ge mig till snö. Eller vad ska jag? Det är djupare kanske. Vad spär? Ja. Ja, men det är nog bäst. Vi gör det bara. Ja. Jäger. Spot on. Är du klar? Okej, det kan droppa shit in ner. Först med ut. 3, 2, 1, no. Yes! Holy shit! Det är inte. Det kat nu. Ja. Dude. Det är hjärsta. Vi ska slippa en gång. Ja. Yes! Nu. Eller tack för att jag spelade. Esbern, detta var stocklet. Detta var fucking... Var ska man klara det? Fick en free mode med det är alltså det är crutch men alla Lego design? Ja, logo. Jag tog Lego. What? Lego just as nice. Jag tog Lego. Jag lyser mig på det och fast klicka på en annan. Mario Club. Skate techno. Love it. No, jag menar vi har en några Death Battle. Snett to the Jag kan säga. This is what you get for calling me home! Wow, this is good! No! Tonight. Yes! Come here! Yeah! No! No!
No! No! Thanks, yeah! No! Yeah! Boom! Snap to the death! Tack för hittas videon, Jockan. Nu kan jag se det. Snap, snap, snöte! Och så färsa. Boja! Så långt att se det här, svär. Åh!